Hej, vi på Penser Bank fortsätter att analysera energisektorn. Idag tänkte jag kort gå igenom hur jag ser på de olika energislagen, vilka aktier som anses vara mest intressanta samt en sammanfattning av vår senaste initiering, Midsummer. Sedan vi berörde energimarknaden sist har mycket hänt. Det har inte blivit några nya teman utan de teman vi tog upp har förstärkts. Vi var tidigt ute och pratade om Europas gaspriser. Nu har situationen gått från illa till katastrofalt. Och jag tänker då framförallt på de allt lägre leveranserna av gas till Europa från Ryssland. I kombination med närmast extrem värmebölja har vi fått skyhöga gas- och elpriser i Europa. Vilket gör att vi för årstiden har ovanligt höga elpriser även i Sverige. Det märks framförallt i elområde 3, men även mer markant i område 4, det vill säga södra Sverige. Diagrammet visar gaspriser i Europa som för årstiden är rejält höga. Vid samma tid förra året låg priset på 37 euro och nu ligger alltså priset på cirka 100 euro högre. Nästa bild visar elpriset i Europa. Även här har vi en fortsatt hög nivå ur ett historiskt perspektiv. Jag går nu igenom de olika energislagen och jag ser på dem. Vattenkraft. Det är inte något som påverkar våra investeringsidéer. Men som en ren informationspunkt kan vi ändå konstatera att vi har en bra situation i Sverige, diagrammet till höger, och sämre i Norden, där framförallt Norge ingår förutom Sverige, till vänster. Vad gäller fyllnadsgraden i vattenmagasinen. Det är marginellt positivt i dagens situation, men inte mer. Vattenkraften är fullt utbyggd och kommer inte att påverka elpriset under överskådlig tid. Kärnkraft, det är inte heller något som påverkar våra aktieidéer. Det är däremot intressant, ur ett marknadsperspektiv, att Vattenfall öppnar upp för att åtminstone utreda SMR och att kärnkraften till slut har kommit upp på den politiska agendan. För elpriset har dock en begränsad påverkan i det korta perspektivet, eventuellt nu kärnkraft tillhör 2030-talet. Vindkraft. De kända problem som vi berörde tidigare i Sverige, långa tillståndsprocesser, kommunala och statliga veton och folkligt missnöje kvarstår. Just nu ser det relativt mörkt ut för att nya vindprojekt ska komma till stånd i Sverige. De projekt som är planerade kommer att färdigställas, men sen ser det tunnare ut tyvärr. Det ser bättre ut i Europa, men inte tillräckligt för att avhjälpa energikrisen. Situationen kring havsbaserad vindkraft i Sverige har klarnat lite. Svenska kraftnät har till slut satt ner foten och börjat planera för anslutningspunkter till havs. Den första anslutningen är planerad till 2029 och den sista till 2035. Vi är nu år 2022, det vill säga havsbaserad vind ligger långt fram i tiden. Inom sol har det inte desto mer. EU har lagt ett förslag som heter Rooftop Initiative som innebär att i princip alla större byggnader ska byggas med solceller från 2029. Även Sverige har öppnat upp för en liknande lösning. Jag återkommer strax till ett diagram som påvisar marknadspotentialen för solenergi i Europa. Inom övriga kraftslag som vätgas och lagring så är det fortsatt långt kvar innan det påverkar våra elpriser. Min förhoppning, men det är verkligen en förhoppning, det är att batteriteknologin snart får sitt kommersiella genombrott. Marknaden för värmepumpar slutligen den är oerhört stark, vilket blev tydligt i Q1-rapporten från Nibe, där försäljningen växte med 30% inom Nibe Climate Solutions, den del där värmepumpar ingår. Det här leder då till följande slutsatser kring exponering och vilka aktier som passar bäst mot den exponeringen. Tema 1. Höga elpriser. Vi föredrar produktion framför utveckling. Elpriserna kommer att vara fortsatt höga och sannolikt stiga mot vintern. Den aktie som passar bäst i det temat är Arise. Det är ett accessbolag med ett motiverat värde på 51-53 kronor. Vi har sannolikt underskattat övervärdet i bolagets produktionsverksamhet, vilket talar för att värderingen är åt det konservativa hållet. Tema 2. Vi föredrar Europa framför Skandinavien. Och tema 3. Bland produktbolagen föredrar vi sol framför vind, såsom till exempel Vestas. Sol är just nu den mest attraktiva exponeringen i våra ögon. En aktie som passar bra på både tema 2 och tema 3 det är Midsummer, ett accessbolag med motiverat värde på 19-21 kronor per aktie och som jag strax återkommer till. Tema 4.
Vi är fortfarande positiva till värmepumpar och det är den mest attraktiva aktien Nibe, ett casebolag med målkurs på 120 kronor. Jag avslutar med en kort sammanfattning av vår senaste initiering inom energiområdet Midsummer. Midsummer är en unik producent av solceller av så kallad tunnfilmsteknik. I princip en halvledare applicerad på en stålplåt. Och det skiljer sig väsentligt från traditionella solpaneler vad gäller vikt, design men framförallt koldioxidavtryck. På bilden ser vi en uppskattning av koldioxidavtryck från olika energislag. Det visar sig att Midsummers produkter längst till höger på bilden har ett lägre avtryck än både vind och vattenkraft ur ett livscykelperspektiv. Både vind och vattenkraft konsumerar mycket betong och stål men även kräver mycket transporter och nya vägar vid själva konstruktionen. Och det driver då koldioxidavtrycket. Men framförallt är skillnad mot traditionella paneler till vänster på bilden väsentlig. Nästa bild visar på skillnaden mellan en produkt från Midsummer och en traditionell standardpanel. Standardpaneler till vänster på bilden är till 70% massproducerade i Kina. Tunga, ömtåliga då de är gjorda av glas och täcker inte hela taket på grund av sitt standardiserade mått. Midsummers produkt, den är i princip omöjlig att upptäcka för blotta ögat, tål att gå på, är flexibel i storlek och lokalt producerad i Sverige. Bilden visar på företagets nya etablering i Italien som ligger där förutsättningarna för solenergi är som allra bäst. Och sista bilden visar till slut våra marknadsprognoser för solenergi i Sverige respektive Europa. För mer information läs gärna vår initieringsanalys på vår hemsida Penser Access eller se min presentation av caset på Penser Play. Tack för att ni tittade!